Hej och välkomna till Hur många Mario-spel kan man spela över en julledighet med speldags? Det var där vi borde ha kallat det. Mario-dags! Nej, fan, jag kan inte säga sådär mer. Helvete, jag kan inte dra det skämtet mer. Välkomna. Nej, jag säger alltid så. Ja. Det sitter i min hjärna att jag ska säga. Jag har ingen kamera som jag kan vända mig åt och kolla så här och le. Som att det var ett bra skämt. Det här är faktiskt ett spel som jag tycker om att spela, som du tycker om att spela och som det är folk, ni i kommentarerna som har skrivit att sagt att spela Mario Kart. Se vem som kan vinna. 100 cc brukar vara. 100 cc, ja. Kolla här, kolla, vi bara skryter här. Jag och min kära festmö, vi har ju fått 3 stjärnor på alla 100 cc. Det betyder att man måste komma etta varje gång i varje race, i 4 race. Men här ser det inte lika bra ut, så där kollar vi inte på. Men 150 cc är omöjligt i Mario Kart 8, jag fattar inte. Nej, det är helt sinnessjukt hur fort det går. Jag brukar alltid vara Yoshi, den orangea Yoshi, när jag kör Mario Kart. Det här nya Mario Kart i alla fall. Men, och vi fick något nytt. Vi fick en ny bil, eller cykel. Jag ska tycka, en motorcykel. Jag kan inte köra motorcykel, det går inte. Det är svårt. Jag ska försöka ha exakt samma setup som jag hade när vi var hälsade på hos dig. Hälsade på. Jag brukar köra med en liten bil. Den här bilen tycker jag är nice. Och sen inte monster truck. Oj, måste trycka så här. Oj, just det, glöm inte att ändra de här inställningarna med. Så du inte har barnsäkerhets... Vad fan, kan man ha en knapp som hjul? Det har inte jag sett. Titta vad fint. Nu ser det ut det. Som du ska se ut. Så ni ser, jag är alltså Yoshi och alltså Martin Bum är Yoshi och Josef är Shy Guy. Vad var det man tryckte på för plus? Plus och minus, ja. Vart är mina röda? Crimson, men det var ju de jag hade. Eller? Nej, jag ska ha dem vid. Nej, jag ska så ha där ska jag ha. Så. Och sen... Du ska stänga av den där, ja. Och den högra med. Så är. Så. Det tog ju aslång tid. Vilken är man gasar med och så nu då? För jag har glömt bort Vad jag vet inte om du har på din kontroll. Men den högra knappen av de här 4 är gas. Och så bromsar du med den högra där bak. Och skjuter saker med den vänstra där bak, vet du. Okej, så när du bromsar du med så alltså sladdar då? Ja. Vilken vill du köra? Jag har kört alla 1 miljard gånger. Så du får säga vilken. Ja, jag kommer ju säkert att... Den där så kul ut. Den här? Yes, Egg Cup. Den här första banan är ju hemsk, men det är ändå min home track eftersom att jag är Yoshi, va? Och det här är Yoshi's Island, va? Okej, place your bets now, alla som kollar. Vem kommer vinna? Vem kommer försvinna? Vem kommer inte att hinna i mål? Nice rim. Tack. Det var, jag var tvungen att lägga till några takter där i slutet. Men det är sånt som händer ibland. Ja. Om Danky Kang är med nu. Kommer jag gråta, för han är fan värst att möta av de som är bottar. Ah! Ja! Va? Hur var det där? Dålig start. Du är liten. Och konstigt. Wow! Det gick inte för bra. För er som har ett Nintendo Switch. Fan, här är Danky Kang. För er som har en Nintendo Switch. För er som har ett Nintendo Switch. Och spelar Mario Kart till exempel. Så vet ni kanske att man kan ha de här. Vad fan ska man. För ett bättre... For lack of a better word, strap-ons som man sätter på kontrollerna. Som jag glömde nu när vi skulle spela in speldags idag. Så den kontrollen är mycket, mycket mindre än vad jag är van vid. Så det är min ursäkt om det går dåligt. Men du leder ju. Ja, jag menar det, men det kunde gå bättre. Jag kunde ju liksom ha kört i mål nu. Ge mig ett litet frågetecken här då, så ska jag ge Donkey Kong lite pisk. Alltså... Jag är inte riktigt vän med det här att man ska samla coins. Alltså. Jag vet inte om jag tycker om det. För att jag förlorar alltid mina coins. Mm. Och nej, vem skickar en blau på mig? Ja, det var faktiskt inte jag. Det... Finns det något värre än att få en blå, ett blått skal på sig? Ett rött skal, ja. Det var du, din snusk! Nej, jag körde av vägen. Sladd. Deja vu, I have been in this place before. Higher on the streets and I know it's my time to go. For the know who. Alltså, jag har ju aldrig varit en mästare utav den här sladd-tekniken i hela mitt liv. Nej. Nej. Hur kul kan du ha? Nej. Nej, så tappar jag allt. Jag är ute vägen. I... Ute på vischan. Ja, jag var ute och åkte på en åker.
hatar allt. Punkt. Ja, men jag tycker inte om, alltså blixtar och dunder tycker jag inte om. Och jag tycker inte om det här jävla blåa skalet. Fan. Den som kom på det blåa skalet, den borde fan bli sparkad från Nintendo. Nej, så får man inte säga. Men lite så. Försök att inte alltid åka igenom hålet som du skapar. Men bomb, äckel, fiffa, det rullar alltså. Jag kastar den rakt i huvudet på dig, eller? Kastar alltid... Uff, tur man hade ett bananskall här nu. Gud vad jag sladdar, kolla på mig vad jag sladdar. Men jag vill inte se. Alla tittar bort, titta på höger istället, ser ni den här fina sladden. Och vad jag sladdar! Oh! Oj, det här det blir problem jämt varje gång för mig. Det är ett varv kvar va? Det här är sista varvet. Det här är sista varvet, ja. Så, hurry up. Yes, I'm trying. Det går inte så bra. Jag har bananskal här bakom. Nej, nej, nej. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Sladden. Sladden. Du kommer inte fatt mig nu, för då jäklar, då är speldags över. Jag tror inte jag gör det. Tack. Fan också. Kolla, I come number one. I am number one. Hey. Alltså, jag vet inte om jag tar i svinhårt när jag trycker på gasknappen. Alltså, jag har kramp i handen. Ja, men alla säger det som jag har spelat med nu på senaste. Att, vad fan, jag blir så jävla trött i handen. Mm. Igår så var jag och spelade Mario Party som vi har börjat spela på kanalen som vi inte har sett vem som har vunnit än. Jag spelade Mario Party med min bror och hans fru igår. Och då körde vi det här minigamesen som man kan köra, som vi körde hemma hos mig. Ja, just det. Och sen hans fru hade träningsverk idag efter att vi hade kört här för att det är så jävla hetsigt. Det är mycket jobbigare än vad man tror. Ja. Nej. Super. Så fick jag stjärtstopp. Nej, det är ett annat problem. Och hopp. Så här. Och hopp. Hopp. Jag menar, hur kul kan man ha med ett spel egentligen? Jag har kört den här banan en miljard gånger, men det är fortfarande svinkul. Mm. Det är samma sak med det gamla Mario Kart som är, eller det gamla. Alltså det som är till Nintendo 64. Det är också askul. Ja. Fortfarande. Och det var ett rödskal. Oh. Jag hade grönt skal i stjärten, så det var okej för mig. Ja, det var på emot dig. Jag åkte ju halvt av banan för att försöka undvika det röda skal. Ja, men varför är du så här? Mot mig. Bah! Nej, jag åkte förbi dig. Ta den. Nej, nådde ju. Åh, det var nära. Jag såg den ändå i min vrå. Min vrå? Min vrå. Det jag har alla mina grejer grå. Nej, jag landade på ett bananskal. Jag med. Oh. Shit, shit, shit. Sluta! Nej. Fy fan, nu har jag inga pengar. Jag har bara en peng. En peng, ingen peng. Med två lika med noll. Hej. Kolla på mig, vilken sladd jag har. Akta mig! Hallå, vart tog du vägen? Höpp. Höppetusen. No! No! Come on! Nej! Oh shit! Ja, jag håller mig borta från dig då. Nej, blåskal! Nej, så var jag precis vid det. Och någon blixtade mig! Ja, mig med. Det var ju bra det att det hände samtidigt som jag fick blåskal på mig. Ja, jättekul för alla utom... Men varför får jag ingen boost? Jag fick inte det heller, nej. Nu tycker jag inte att det är kul att du vinner. Men det är inte över än. Jag får ju bara mynt här bak. Ta den! Ah! Inga bombegranater här nu. Fan, jag spränger mig själv. Rödskal och så kör in i leran också. Två nej, bläcket. Åh, det hamnar bra för mig. Det är lugnt, vet du. Jag såg det in i leran ändå. Ja, jag gjorde det med henne. För att jag inte kan någonting. Okej, okay, klar. Nej, lägg av. För mig ni sabbar för. Ta den då. Hoppas den når. Det kom ett rött skal, men jag hade ett grönt skal i stjärten, så det var lugnt. Kolla på mig. Som tur. Obesegrad, Martin Bum är obesegrad. Nej! Det är bara tur att du tar om slutet. Ge mig ett blåskal något nu. Du kan ju inte få ett blåskal när du ligger tvåa, fattar du väl? Jag får få tre bananskal. Och kasta då. Kunde kasta dem framåt. Det var tur. Jag kunde ha förlorat, men det var ingen chans. Fan. Oj, oj, oj. Ja, men du kan fortfarande komma ifatt ju. Jag är bara 6 poäng bakom. Ja, fan, det är inte så kul.
Jag tänkte att jag skulle dra ifrån ordentligt, men det gjorde jag inte. Nej, så dålig är jag inte. Nej, om du kommer etta nu och jag kommer tvåa, då ligger du väl om mig, va? Eller? Nej. Den tonen var lite hög. Third race. När är det man ska gasa egentligen? Ja, ja. Är det någon som kan skicka timestamp i kommentarerna? Men du gör ju rätt. Jag vet. Den är typ precis när den andra lampan tänds. Eller precis när den släcks. Så tidigt? Någonstans där. Tänk någonstans med den andra lampan. Och hörs sen. Visst har du hört det? Uttrycket. Och hörs sen? Ja. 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 Anna kollar alltid konstigt på mig när jag säger så. Jag säger så här. Om du kastar ett rött skal på mig, kommer jag kasta ett rött skal på dig. Och hörs sen. Ja. Hon bara, vadå? Ska vi höra sen? Hon låter inte så, men hon säger så till mig. Jag bara, va? Ja, men vad fan? Boosten skickar mig åt ett helt annat håll än vad jag var. Känns fuck, nu har jag åkt av bara två gånger. Går det bra eller? Nej. Jag trodde du var ganska bra. Men du ska vara tyst på dig. Kolla på mig, jag är ju här. Jag är så jävla jobbig att köra. Va? Emot. Nej. Ja, men fuck. Alltså varför måste, det måste inte. Hallå, hej, knack knack Nintendo. Ni måste inte ha så att man får en blixt varje race. Aj, jag åkte rakt in i en banan. Alltså, åh, tänk om Nintendo bara kunde svara på mina mail. Jag har försökt få kontakt med min pappa i flera år nu. Din pappa jobbar på Nintendo. Ja. Pappa på Nintendo, pappa på Nintendo. Sen vet jag, jag tror det är bra att köra på de här snurresprätt sakerna. Ja, men det var en sån jag körde på. Då skickade mig liksom åt hållet som kameran var åt. Inte. Men du måste inte åka rakt på dem. Du måste ju bara snudda lite vid dem. Ja, men jag höll på att sladda, så då var ju min kamera åt höger liksom. Mm-hmm. Så då boostade mig rakt åt höger. Var ligger du ens? 3. Ja, ta den där då. Nej, kastar du en blå? Nej, det var inte jag, den kom förbi mig här. Nej! Jag fucking faller rullen. Nej! Nu, fan, jag ska inte vara så himla kvartig. Då kommer det gå åt pipsvängen för mig, va? Nej. Då kommer det gå åt skogen för mig, va? Zad, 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 zad. Ja, men fuck. Åh, jävlar, det går! Hej, vad det går! Ser du inte jostet? Yes, yes. Kom igen, är det någon nära mig? Nej, vet inte hur sen alltså. Det är någon som är hack i häl med mig. Och då gör vi en... Nej! Ta det där blå skall. Oh, nej, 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 men jag är precis vid mål! Gå! Nej. Oh. Jag trodde att den där andra som var bakom mig skulle köra om mig, men det gjorde den inte ändå. Den här banan var ren bullshit alltså. Oj, kom du 4? Oh, vad hände? Fan. Du kan fortfarande vinna om det går jättedåligt för mig på nästa. Ja, får vi hoppas. Nej. Nej. Lämna en like på videon om ni hoppas att det går dåligt för Mattimum i det här racet. Och sen lämna även en like om ni hoppas det går bra. Så att det bara blir likes. Lämna bara en dislike om ni har lämnat en like först. Och så tar ni bort disliken och lämnar en like. Om du har dislikat den här videon, tryck på gilla-knappen. Ja. Ja, det borde man ju börja säga. Ja. För att det är ju folk som går in direkt och bara dislikar videon. Ja. Jävla svin. Och så, då ska man ju säga det att när de har kollat klart videon. Så bara, om du dislikar den här videon, gillar den här videon. Så blir det ju perfekt sen. Varför? Du minns hur det är med pengarna på den här banan, va? Ja. Ja. Hej, mitt namn är Josef. Get off my ass. No, I like it there. Nej, men så missar jag med dig med mitt röda skal för att du inte var tillräckligt långt fram. You suck. You suck, because I am number one. Hej. Du. Vilken var din bästa meme då från 2018? Hur fanns det ut på 2018? Somebody touch my spaghetti. ASMR edition. Ja, fy fan, den låtskattar jag. Hallå, framtida Mattimum som redigerar det här. Släng in ett kort klipp
som inte är för långt så att de inte får copyright strike på ASMR spagett. Det var bra. Det var kul. Nej, den var ju faktiskt jävligt bra. Vad fan var det mer för memes? Vad fan, why are you running? Ja, oh, Ugandan Knuckles, ja. Så jag tyckte, jag vet inte, jag tyckte den var kul först, men sen bara, nah. Ja. Den var kul i VR-videon, vadå? Ja. Men, ja. Var det ju, nej, oj shit, vad jag nästan blev gammal där. Jag tänkte säga, var det i år som den där svampbob-memen kom också? När lärarna står hukad framåt. Ja, just det. Hon skriver med stora och små bokstäver bland annat. Nej, det var förra året, va? Nej, ingen aning. Nej, den är inte ifrån i år. Memes är ju kul. Josef 2018. Memes är ju kul. Nej, det... Åh! Oh! Jaha, jag tror det var sista varvet. Shit. Jag ser ingenting. Vad var jag tänkte? Nej, men fuck, Aska! Oh, lägg mig här. Yes. Lägg mig här. Fan vad jag tänkte på. Åh, jag tappade helt min tråd som jag inte ens hade från början. Det var ju någonting om memes. Men det var ju inte bra säkert. Ja, men vad fan, varför kan en booster som har sån där röda skal för? Va? Ja. Vilka boosters? Kastade ett rött skal på en sån här booster-grej. Och som man snurrar av? Ja. Oh shit, bomb frit igen. Det är en söndag. Vem är det som kommer här precis? Nej, men fan, var det du som körde om mig? Ja. Din son of a pish. Det var ju precis... Ah, nej! Aj. Hasse. Nej! Hasse! Aj, Hasse! Kan jag få bli stor då? Nej! Ah, skönt att få dra en vinst i alla fall. Åh, jag hade ju vunnit varenda en annars. Men... Jag vann ändå i slutändan, va? Ska vi se highlight från när jag vann? Ja, det kan vi göra. Kolla här. Highlight reel. Det är det här alla kollar på. Kolla där, kolla här, jag tror jag kollar starten jag fick, alltså. Och kolla, och så bara, wow. Oj, varför är kameran helt på sniskan för? Jag vet inte vad som är upp och ner på den här. Nej. Slow mo. Jag trodde jag skulle bli träffad av det där. Den var fräck då. Den var fräck. Titta vilken frontflip. Där du. Där är jag. Vad händer nu då? Bara till bläck. Vad gör jag för något? Och kolla mina sladdar. Ja. Det du kastar på mig. Åh, jävlar. Oh my backflip. Dude. Backflip. Det här, vad fan, det har inte jag märkt att man gör. Ja, den var fin. Det där var i slutet. Det här, ja, var nu när du åker in i mål. Kolla här. Dum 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 dum. Jag ser man dig dum, där borta. Jag kollar vad liten jag är. Jeppoj! Yeah, fast det räckte ändå inte, men jag tror det är dags. Ja, det är dags för nästa spel, dags! Yeah. Ja, det var ju inte så svårt. Nej. Att vinna. Va? Eller att vinna. Ja. Grattis. Tack.